Ikväll tänkte jag servera lite sovidad torskrygg. Det är alltså en torskrygg som man kör på låg temperatur med lite godsaker till. Och till det ska jag servera det vi ska göra nu. En riktigt, riktigt smarrig hollandaisesås med brynt smör i. Hollandaisesås, det är en sås som är väldigt enkel att göra när man väl har lärt sig bemästra den. Det finns några viktiga saker att tänka på för att inte misslyckas. Värm inte upp den här äggröran i början för mycket. Det ska bli krämigt, men blir den för varm då blir det äggstanning. Och då går det inte rädda, då är det bara att göra om. Det andra är att försöka ha allting på ungefär samma temperatur. Det smälta, i det här fallet brynta smöret, låter man svalna av så att det inte är för varmt. Det är inte hela världen, men det får absolut inte vara för kallt, för då kommer äggen att stelna alldeles för fort. Det här kan låta som hysteriska detaljer. Man lär sig ganska snabbt att liksom känna av temperaturerna. Och precis som alla andra saker så blir man bättre och bättre för varje gång. Om du inte lyckas första gången så prova igen och prova igen. Och den sitter väldigt snabbt. Det är också väldigt viktigt att hitta balansen mellan fettet och syran och saltet. Och det bästa sättet att göra det på är att smaka av. Och man kan alltid korrigera i efterhand. Blir den för tunn, ha i mer smör. Blir den för tjock, ha i lite mer vatten eller om det behövs lite vinäger. Det finns flera olika sätt att göra den här på. Det här är det sätt jag tycker är smidigt och som funkar väldigt bra för mig. Och så här gör jag. Vi börjar med att bryna smöret. Tar vi en halvt kilo smör. Lägger i en lämplig kastrull, i det här fallet en sautös, vilket jag tycker är smidigt. För då kan man verkligen vispa längs med kanterna ordentligt och inte riskera att någonting bränner fast i botten. Sätter den på medeltemperatur. Och så låter vi det smälta. Nu har smöret smält, då sätter jag upp värmen till 7:an på en 10-gradig skala. Och vad som nu kommer börja hända är att smöret kommer börja sjuda. Och vi ska röra lite försiktigt så att det inte samlas några partiklar på botten och som blir brända. Men vi ska inte vispa runt så här utan bara röra lite så vi får lite rotation i det. Ser ni nu hur det börjar sjuda? Kan vi vispa lite till? Nu kommer det gå ganska snabbt här. Här har jag också gjort i ordning en kall kastrull som vi ska hälla ner smöret in när det är klart. Och det är därför att om det ligger kvar i den varma kastrullen då fortsätter det ju brynas. Och då bränns det ju istället. Vad som händer nu är att en hel del av vattnet i smöret kokar bort. Och vad vi är ute efter är att sockret och mjölkproteinet ska brynas. Och nu vispar jag lite mer så att smöret blir jämnt brynt. Och man känner också hur det samlas partiklar på botten och de vill man få upp så att de inte blir brända. Nu ser ni hur det nästan bildar ett skum på ytan. Då vet jag att det börjar närma sig och bli klart. Man kan också urskilja en svagt brun ton. Ser ni hur skummet får allt mindre bubblor? Hur det reser sig upp? Fortsätt att vispa. Nu kan man känna hur det doftar nötigt. Nu är det nästan färdigt. Och nu doftar hasselnöt. Och man ser de här bruna partiklarna. Och nu tar vi av det. Kolla. Olé. Nu får det stå och svalna en liten stund så att det kommer ner lite i temperatur. Under tiden ska vi göra resten med hollandaisen. Vad jag brukar göra nu är att jag tar ett par matskedar vatten. Och ett par matskedar vinäger. Och i det här fallet är det schalottenlöksvinäger. Så det är alltså schalottenlök i vinägen sen innan. Om man inte har det, då hackar man bara i lite schalottenlök i den här. Och låter den sjuda med. Om det är så att man har i schalottenlök och vill ha ur smakerna, då måste den här sjuda en liten stund. Men vad vi ska göra nu är att vi ska bara koka ner den här lite och få upp värmen. Varför jag haft det i vatten också, det är ju av det enkla skälet att jag vill få den här varm och då vill jag sjuda den en stund. Och om jag bara har vinäger, ja då blir den ju alldeles vinägerkoncentrerad i smaken. Så nu drar vi upp den här så att den börjar sjuda. Och så får den sjuda i ett par minuter tills den har kokat ner till ungefär hälften. Här är två äggulor. I det ska nu vispa ner lite av den här vinäger ihopkoket. Och skälet till att jag vispar ner vinägen i äggulorna är därför att man vill temperera äggulorna. Man vill alltså inte att de ska koagulera och då tillsätter man värme sakta. Jag brukar ha i ungefär 1,5-2 matskedar. Det är inte så knussligt, det går att kompensera upp sen. Så tar vi kastrullen. Så häller vi äggen. Nu ska vi skapa en äggkräm och det gör vi genom att sätta tillbaka den här på svag värme. Nu har jag satt tillbaka den på värmen på
på ungefär trean på en 10-gradig skala. Vispar hela tiden. Jag har också förberett smöret genom att ta bort den här vita hinnan som kan bildas ovanpå den. Nu har det blivit som en kräm. Då börjar vi gå i med smöret. Häller vi lite grann. Kan vi också sänka temperaturen ännu mera. Nu är jag nere på tvåan. Vispa hela tiden. Ha i lite smör. Stäng av värmen helt. Ju mer smör man har haft i, desto mer kan man ha i. Alltså man kan hela tiden öka tempot lite. Ser ni att den redan börjar bli ganska fast? Jag har bevisligen varit lite snål med vätska. Aha, vad gör vi då? Kan vi vispa i lite vatten? Och så fortsätter vi med mer smör. Nu har jag nästan haft i allt smör. Nu är bara de här bruna partiklarna i botten kvar. Och det där sitter så mycket smak. Så nu ska de också i. Sådär, så smakar jag av med lite salt. Om man inte ska servera den direkt, då låter man den stå på varmhållning. Sätter man den på ettan och så vispar man i den lite då och då. Annars så blir den alldeles hård. Och har den väl hårdnat, ja då finns det ingen räddning för den. Ja, sådär då. Har vi en schysst hollandaise, hemgjord. Går ju snabbt. Ja, så här enkelt är det att göra en hemgjord brynt smör hollandaise. Vill man ha i lite dijonsenap så är det gott. Lite vitpeppar, lite citron om man vill ha lite mer syra i den. Se till att verkligen smaka av med saltet. Och sen så kan man ju förstås smaksätta den här på mängder med olika sätt. Och i princip finns det olika namn för varje smaksättning. Men så här tycker jag den passar hur bra som helst till den där torskryggen. Ja, sacre bleu, vad gott. Ja, det är så här det ska vara. Yehey! Tyckte det här var kul, vill se mer såser, tryck jättegärna på like. Har ni några frågor kring det här, skriv jättegärna en kommentar. Om du inte redan prenumererar, så gör det. Vi fortsätter på inslaget desserttema tycker jag. En panna cotta är jättelätt att göra, därför att det är egentligen bara grädde med smaksättning och gelatin. Jag vet att jag sa tidigare att det är lite svårt att göra någonting där saffran, där det blir för mycket saffransmak. Panna cottan är lite sådär att man får vara lite varsam ändå. I den här ska man ha i ett halvt gram saffran och jag skulle inte rekommendera att man har i så värst mycket mer. Om man inte balanserar det med ytterligare någon smak. Därför att annars är risken att det blir lite väl mycket. Panna cotta, det är ju egentligen bara grädde med någon form av smaksättning och gelatin i som gör att den blir fast. Men det går att laborera med den på en mängd olika sätt. Den här är ju svår att misslyckas med för saffranet passar så bra ihop med grädden. Men det är ju också viktigt att man har någonting mer där som gör att den blir lite lättare, lite fräschare, lite har något krisp. Och det ska vi förstås fixa också. Hur som helst, så här gör man den. Det här det är en skål med kallt vatten. I det så lägger jag i ett sånt här gelatinblad. Och sen tar jag ytterligare ett. Och så bryter jag av ungefär en tredjedel. Alltså det här är en sån vansinnigt liten detalj, men jag tycker att har man i två gelatinblad i det här, då blir panna cottan lite för fast. Den ska inte vara studsig. Nu får de här bladen ligga här i och mjukna, och det är alltså en och två tredjedels blad. Och så får de ligga här mjukna, och sen ska vi ta upp dem om ett tag. Det här är en kastrull. I den har vi i 3 deciliter vispgrädde. Funkar det med laktosfri grädde? Självklart! Funkar det med kaffegrädde eller matlagningsgrädde? Nej, gud nej! Full fat or not at all. Det här är en halv deciliter strösocker. Kan man söta med annat? Ja, absolut. Agavesira på honung är också jättegott att ha i. Det som är så kul med panna cotta är att det går att smaksätta med så väldigt mycket olika saker. Men nu är det ju ändå snart juletider. Och vad passar väl då bättre än just en saffrans panna cotta? Så i med ett halvt gram saffran. Det här är en halv vaniljstång som jag har skurit längs med så den öppnar sig och så lägger vi den i. Har man ingen vaniljstång då går det jättebra att ha i vaniljpulver. Då brukar jag rekommendera 1-2 kryddmått om man har liksom ett riktigt vaniljpulver. Sen rör vi om det här lite. Och det gör vi mest därför att sockret inte ska lägga sig på botten. Och när man sen värmer upp det här så smälter sockret och blir som en karamell. Utan vi löser sockret lite. Här kan man ju nu välja om man vill smaksätta det lite till. Man behöver absolut inte göra det, men jag tycker att det är väldigt trevligt. Så jag har i typ en tesked utav den här marinerade saffranen. Det är alltså saffran som har legat i mörk rom och gottat till sig. Då får vi lite romsmak i den här också, men det tycker jag bara är trevligt.
Sådär, nu ställer jag det här på spisen. Det ska inte koka, men det ska sjuda. Rör om det lite ibland och hetta upp det. Inte liksom på nian på en 10-gradig skala, utan gå kanske på sjuan. Så att det tar lite tid, men man inte riskerar att bränna något. Här har vi den rykande hett. Då tar vi upp vaniljstången. Och varför ska den vara het? Ja, det är ju inte för att den måste liksom koka av någon form av sanitära skäl. Utan det är för att man ska kunna smälta i gelatinet. Och det har jag tagit upp nu i det här vattenbadet. Och så har jag kramat ur lite vatten och så lägger jag i gelatinet här i. Och så rör jag det här så att det löser sig. Så, nu är gelatinet löst. Så smakar vi av det. Är det så att det behövs lite mer socker? Oho, perfekt. Nu får den här stå och svalna lite. Och det, skälet till det är att om vi häller upp den i glasen nu. Då kommer vaniljkornen direkt att sjunka ner till botten. Och saffranet kommer att samlas upp på ytan. Och det är kul om den får sprida sig lite. Så låt den stå en 20 minuter ungefär. Och sen så ska vi hälla upp den. Gör nu inte för stora panna cottor. Det här receptet, det räcker till en 4-6 personer utan problem. Det är ju väldigt mycket grädde i de här. Så man vill inte att det ska liksom bli för mäktigt. De här glasen, det är från danska Hej. Jag kan lägga en länk till dem i beskrivningen om ni är sugna på likadana. De är ljuvliga att servera lite förrätt eller dessert i så här. Ser ni hur lite jag har i? Bara någon centimeter. Man vill att gästerna ska äta så att de känner, oj vad gott det var. Och så ska de sukta efter mer. Då har man liksom, då är det perfekt. Sådär då, nu åker de här in i kylen. Och där kan de gott stå över natten om man ska servera det här imorgon. Eller i alla fall så länge de behöver för att stelna. Och när de sedan har stelnat och precis när vi serverar dem, då ska vi piffa till dem lite, om man så vill. Det här, det är ju lite helt vanliga sötmandlar som jag har delat. Lagt dem i en stekpanna, där i min älskade lilla Scanpan CTX-panna. Och så har jag satt den på sjuan på en 10-gradig skala. Och nu börjar de rostas lite, och då häller jag på lite socker. Nu ska det här sockret smälta till en karamell. Och sen ska vi röra runt det, och så får vi liksom karamelliserade mandlar. Det är ju vansinnigt gott till. Nu ser man att det börjar bildas karamell. Då ska vi hälla upp det här på en bit bakplåtspapper. När karamellen är liksom så här mörk, då häller man ut dem på ett papper. Och sen kan man bryta ut. Nu ser ni att jag överdimensionerade lite sockermängden, men bryter loss ett gäng. Behöver ju inte ha mer egentligen än så här. Det här är ungefär så mycket som kommer behövas till de här fyra portionerna. Så där, nu har panna cottan stelnat. Det är dags att servera den. Nu är den här ganska söt, den är ganska fet. Och vad behöver vi då? Vi behöver någonting för att friska upp den lite. Det passar hallon väldigt bra till. Här har vi lite färska hallon. Och sen vad jag har på, det är de här kanderade nötterna. Och de har jag delat en gång till. För vad det gör då, det är att man får lite sån här okanderad yta som lyser upp lite. Och sen så, ja, det gör bara att det ser lite trevligt ut. Och de här nötterna, de är ju bra därför att de ger lite tuggmotstånd. De ger lite så här crunch, vilket är väldigt trevligt. Och då blir panna cottan genast mycket fräschare. Ja, sådär. Då var den klar, redo att serveras. Skulle det vara så att man har tillgång till silikonformar som man använder för att göra desserter av olika slag, då är det jättetrevligt att gjuta de här i en sån här silikonform, stoppa in i frysen, och när den är fryst då tar man ur formen och så kan man få den som liksom halvsfärer eller ja, vad man nu tycker är bra och snyggt. Men att servera i glas, det funkar ju alltid. Nu ska jag ta och prova det här. Först tar vi bara panna cottan. Det är viktigt att det inte blir för mycket gelatin. Den ska liksom inte vara, det ska inte vara en cola liksom. Den ska inte, den ska bara, den ska vara krämig och mjuk. Ah, något så vansinnigt gott. Det här blir verkligen fantastiskt. Just den här kolasmaken som det blir utav de kanderade nötterna. Och så fräschören ifrån hallonen tillsammans med saffranet. Ah. Tyckte det här var kul. Vill se mer enkla men väldigt goda desserter, tryck gärna på like. Har du några tips på andra grejer jag borde göra filmer på, skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar, så gör det.